Hej och välkommen, det här är Nick Agria. Jag ska gå igenom experimentella sannolikheter. Ibland, när man kastar saker och ting, till exempel den här hävstift, heter den. Du har bara två att välja, så tänker man att det måste vara 50%, därför att jag har bara två att välja. Så till exempel, du prasslar lite här. Så till exempel jag säger jag att sannolikheten att jag får, vad heter det då? Jag får stiftet upp. Så jag har bara en av två att välja. Och det är samma sak med när det är ner. Och det har jag också, en halv. Men ibland, det är inte så fallet därför att det finns möjlighet att den här delen är tyngre. Det är tyngre än den andra andelen. Så det är inte balans. Det är inte jämnt fördelat. Tyngden är inte jämnt fördelad. Inte samma sak som med tärning till exempel. Det är jämnt fördelat. Så för att kunna veta exakt är det, måste man göra en experimentell sannolikhet här då. Hur gör man det? Så kastar man många gånger, som ni ser i tabellen här. Så kastar man 20 gånger så får man 10 antal att det är upp och det är 10 ner. 50% som vi har tänkt. Men kastar man 100 gånger så blir det, får man 70, 30 och så får man 30% då. Som är relativ frekvens. Relativ frekvens är det upp eller 70. Kastar man 500 gånger så får man ännu olika. Så ser man att det är 67% att den ska vara upp och 30% att den ska vara ner. Och det här är relativ frekvens. Betyder den delen av det hela. 335 dividerar med 500 om man säger så. Gör man med 1000 eller 2000 ser du att det börjar likna någonting, att det ska vara i 35% för nere och 65% för uppe. Så den här, i det här fallet, stämmer inte egentligen. Så gör man det när man vill veta verkligen. Kasta tärning som är jämnt fördelad, det vet vi redan att det är en sjättedel om vi vill veta vad är sannolikheten att det är. Till exempel. Men om det inte är jämnt fördelat som den här, förlåt, som den här stiftet då behöver vi kasta det många gånger. Det kan vara jobbigt. Ska vi definiera relativ frekvens då? Många sannolikheter är av denna typ. Vi får nöja oss med att samla in data eller göra försök och sedan uppskatta sannolikheten med hjälp av den relativa frekvensen. Relativa frekvensen är hela tiden delen av det hela. Som ni har sett här. För upp så ser vi att det är 10 här. Så och det är 20 kast. Så 10 dividerat med 20. Okej, och det är exakt samma där. Här, 70 dividerat med 100, här har vi 100, så har vi 70%, naturligtvis 30% för den andra. Det är 100% hela tiden ju. Och det här, de gör det att 335 dividerat med 500. Så får man 67%, den här med 1000. Så får man 65%, den här är med 2000. Så får man 65%, bägge. Okej, så jag hoppas att ni förstår det. Ska vi ta några exempel nu då? En nystartad restaurang undersöker hur stor andel av gästerna som väljer olika lunchalternativ under några dagar. Resultatet blev enligt vidstående tabellen. Så ser ni tabellen där. Skatta med hjälp av tabellen hur stor sannolikheten är att en slumpvis vald gäst har valt dagens lunch. Okej, så vi måste först
titta på alla allting som de erbjuder. Så om vi adderar allt den här då, tror det är för tjockt. Vi ska använda någon annan penna. Så har vi 9. 19 där. 12, 20. 9, 10, 11, 12. 1209 olika varianter som de har. Okej, dagens lunch. Så om vi räknar ano då, så dagens lunch, dagens lunch. Enligt tabellen, det är hur många? Det är 746 av 1009 som deltog i undersökningen. Så har vi 746 dividerat med 1009, 209. Och det är 61,7% cirka då. 0,7%. Eller jag skriver i decimal först så att ni ser 0,617. Och det är 61,7%. Så om man tänker på den här nu, sannolikheten att den som kommer äter dagens lunch är 61,7%. B. Vegetabilisk eller sallad. Vegetabilisk är 209. Så där är med 100. Nej, adderar med. Så har vi 9. 390. Har vi 390. Dividerat med 1209. Så 390. Dividerar med 1209. Så får vi 0,123 eller 32,3%. Så har man möjlighet att veta att de som kommer och besöker restaurangen då kommer att äta. Cirka 32% kommer att äta dagens vegetariska eller dagens sallad. Man tänker så här att det inte är så mycket som vill äta dagens soppa. Det är en liten del av undersökningen som vi ska äta dagens soppa. Så om jag är restaurangägare så skulle jag vara chef. Jag skulle inte göra så mycket soppa, därför det är inte så många som äter soppa. Så jag hoppas att du lär dig någonting och jag ska lösa alla uppgifter i boken. Vi ses då.